Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jävligt cool etikett på den här. Någon med munskydd som går med en drönare i koppel typ. Det är lite kul. Progress från Hylle Bryggeri, en dipa på 8%. Den kostar 40 spänn, sa jag väl på bolaget. Bra minne, idiot. 40 kronor kostar den. Kolla med Warpigs. Jag är dipasugen och törstig. Antappsnittet ligger på 368-26, vänner som har checkat in den. Smakprofilen... Inget speciellt som sticker ut, men vi har tallkåda, citronskal, ljus, bröd, torkade ananasörter och grapefrukt. Då borde den kunna vara lite åt det fruktiga hållet. Ser ut den där? Ja, kanske. Ta bort den där. Så, oj, det luktar väldigt humligt och gott här. Rund, skön humleton. Det luktar ljuvligt faktiskt. Ja, nu hoppas jag. Tjena. Den luktade lite bättre än vad den var. Den är okej som dipa. Inte jättefestlig. Inte så humlejuicig som man trodde. Men visst, den är drickbar. 40 spänn, rimligt. Nej, jag köper hellre något annat roligare för det. Öka nu då. Det är travet här. Det är nummer 2 måste vinna här. Det gör den. Bra, bra. Kommer den på utsidan. Håll i nu då. Jävligt osäkert. Jag tror den yttre gick om. Ja, skitsamma. Nej, men den är okej. 368 är ett roligt snitt. Nej, jag tycker den är tråkig. Det blir... Det känns som en vanlig dussin dipa. Det är överpris på den och man får inte något roligt av den. Utan den är tråkig. Utan jag kommer vara tjurig här. Jag skulle kunna sätta en plain 3. Jag tycker den är tråkigare. Jag sätter 2,5 idag. Det är inte roligare. Tja! Thank you.